God morgon allihopa! Vem har vi här? Fabio! Yeah! Yeah! Vem är du? Jag kan inte prata på kameran. Men det är jättejobbigt! Vad gillar du att göra mest? Du måste framstå som en bra profil. Nej, men varför tror jag kan göra det? Nu ska vi dra till skolan, och vad sa du? Eftersom du fick låna shorts av mig, så får jag sätta fram. Vi har en deal. Vad tror Fabian att han håller på med här? Sätter sig där fram. Är det låsa upp? Nej, det... Jag har rygg- och benproblem. Jävla idioter. Jag kommer inte ens in här. Vi håller på att justera vårt schema lite här. Vi ska flytta vår enda lektion från måndag till onsdag. Så vi är lediga på måndagen helt. Perfekt, så funkar det. Då är vi alltså dagen. Nej, vänta nu. Vi är inte lediga, den är lektionsfria. Det är lektionsfria. Lektionsfria. Ja, ja, absolut. Fabian måste krama dig också. Jag presenterar Daniel här. Daniel här. Han brukar ha vita kläder, bruna brallor som bajs och en röd bössa, keps. Han var kallad kepsen röd förut. Det är alldeles sant. Och ni kan fråga alla i skolan. Nej, men det var trevligt att träffas idag, Fabian. Tack detsamma, Erik. Så syns vi ikväll. Ja. Ja. Du har en liten gathering hos mig. Lite mingel. Eller jag ska hämta min smocka i väskan så tycker jag. Ja. Kör. Kör. Fabian, du måste stänga bakluckan. Ni är så duktiga på det. Vi ska iväg och träna på ett rekord. Ska vi ha vår gathering, Fabian, eller? Ja. Vår gathering. Det är skitcoolt. Vi ska ha vår samlingsmiddag. Ja. Det är Daniel! Daniel! Jag har sovit eftermiddagspasset nu. Var det härligt? Så måste du filma. Swag Yolo, var är vi? Nu är vi hemma hos mig. Och vi ska äta hamburgare. Oskar, vill du veta en sak? Åre Ski Stars publicerar vår bild. Ooh, cool. Det är alltid mycket känslor när man spelar kort. Kör då! What is this? Oh, banana order! Oh, jag är det! La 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 la. Come on, come on, come on, come on! Kom igen! Ska jag komma igen? Nej! Nej! Jävla mycket! Vad var det där bullshit? Vad gör? Kinesisk hiphop. Ja, det var en bra dag. Hej då!